Hej, jag skulle ha något att dricka. Bara en typ en apple lime kanske. Ja. Otroligt. Jag har glas där. Tack, jag har. Tack så mycket. Hej. Jag tog en apple lime dryck. Jag är ingen kaffedrickare så jag försöker få socker och ibland koffein på annat sätt. Framförallt genom cola. Hur klarar du sena kvällar utan kaffe? Nej, men jag kör väldigt mycket Pepsi Max på kvällarna och Cola Zero på dagarna, så att jag lurar kroppen. Inrikesminister Mikael Damberg är på plats i Solna och snart ska vi be oss till Sundbyberg och följa med polisen där för att se hur de jobbar i Rissne, ett bostadsområde som har haft en del problem med otrygghet. Men det är ganska tufft att ansvara för trygghetsfrågorna i regeringen just nu, därför vi har sett för mycket skjutningar och sprängningar. Bara här om veckan var jag besökte klassen till den där 12-åriga tjejen som blev ihjälskjuten. Fick svara på frågor om vad vi nu gör för att se till att vi stärker samhället och få ner den här kriminaliteten. Men det är viktigt att se att det är många människor som drabbas av det här våldet. Ja, men jag har följt polisen nu, inte minst här i Rissne, Hallonbergen. För att se hur de jobbar förebyggande mot brott. Lär känna ungdomarna, se vad de håller för sig. Men också att liksom följa dem lite mer systematiskt för att störa ut den verksamheten. Så de har fått bort mycket av den öppna drogförsäljningen här i Rissne och Hallonberg. Vilket är bra, vilket ökar tryggheten för de boende. Hur var det att följa dem tycker du? Ja, men det är fascinerande. De hälsar ju på de här ungdomarna, ser till att störa ut dem, att de inte får ha en lugn stund, vilket är bra. Men det är ungdomar som har kommit ganska långt i sin kriminella karriär. En 17-åring här som tidigare dömt för grovt vapenbrott, som hade ett vapen helt enkelt på sig i offentlig miljö. Han åkte in i fängelse, nu står han här och hänger. Så det är viktigt att de inte håller på med narkotikaförsäljning och annat här som kan bidra till våld eller annat stök i centrum. Nu befinner vi oss i Rissne utanför en kyrka där vi ska ha ett möte om trygghetsfrågor men också sända det via digitala medier så att man kan både ställa frågor och ha synpunkter på hur vi kan göra Sverige och Sundbyberg tryggare. Jag tänkte berätta lite om min dag sen, för jag har hängt med polisen här i Rissne. Vad de ser och hur de jobbar nu och deras slutsatser av arbetet de senaste åren. Och där, det förebyggande arbetet, vad gör vi för att unga människor inte hamnar i de här miljöerna? Både för att rädda deras egna liv, för att på något sätt rädda familjen i det här, men också för att rädda samhället från att de här kommer att kosta väldigt mycket pengar och kanske skörda människors liv. Ja, men jag tar med mig att det finns ett jätteengagemang i trygghetsfrågor. Att socialdemokrater också vill diskutera hur vi kan få bort narkotikaförsäljning och minska liksom, otryggheten i samhället. Men också den här diskussionen om att vi behöver göra mer för att fånga upp barn tidigt. Föräldrastöd, föräldrautbildningar, att skolan, socialtjänsten måste ha muskler och resurser att se till att unga människor hamnar rätt i livet. För annars blir det ingen bra framtid för vare sig ungdomarna eller för samhället. Regeringen gör nu den största satsningen mot gängkriminalitet någonsin i Sverige. Vi bygger ut polisen med 10 000 fler polisanställda. Vi skärper straffen för de brott som gängkriminella begår, särskilt skjutvapenvåld. Men också att vi ger polisen nya verktyg att komma åt de här kriminella. Till exempel bryta sig in i mobiltelefoner, kunna läsa krypterad information. Och sen gör vi en stor satsning på att se till att unga människor, framförallt killar, inte dras in i de här kriminella miljöerna. Och det handlar väldigt mycket om att förebygga brott och stilla och satsa på skolan och socialtjänsten. Tack för att ni hängde med mig idag. Det har varit spännande och kul för mig. Men framförallt, passa på att prenumerera på Socialdemokraternas YouTube-kanal.
äppelsmak, men lite så här syrligt också. Nej, det var perfekt. Utan tillsatt socker, då blir man ju lite nervös. Men det är färskpressat, så det är väl mycket fruktsocker, hoppas jag.